vi se, det är Kaj Rallens är två, så är det Christian Andersson som leder. Kommer han på insidan och försöker leta luckan, trycka sig förbi Alex där, men det lyckas inte. Han har nog inte rätt med att tappa två placeringar där. Ja, då kan ju Christian Kajla, eller Fredrik Kajla, den fördelningen dra ifrån lite. Vi ser vad han hade i poäng här. Han hade 9 poäng och han samlat ihop, så är det 7 poäng här över Kajlen. Här skulle vi sitta fågel. Han tar tillbaka första platsen. Ja, det gör han. Christian Andersson backar tillbaka till andra platsen. Alex Engblom, det var på trea. Ett varv kvar att köra när han kommer förbi målflaggan här. Det är fortfarande Kajlan eller mål eller ledningen för Christian Andersson. Nu lite, men ingen fara, för han har sluckat ner till Fredrik på andra platsen, så att det är inga större bekymmer. Så Alex Engblom verkar lite bekymmer med bilen. Tvåans växel fanns inte riktigt där han ville att den skulle finnas. Ja, det blir Christian Andersson som tar en tredje raka i stegen. Vi tar tillbaka i lån.